Det ser ut som att Blekemålen faktiskt skulle kunna sätta in en attack. Ibland brukar kunna titta på de längre ner i fältet, men det är inte aktuellt nu, för nu är det så spännande där fram, utan vi lämnar de andra som kämpar på lite mindre attraktiva placeringarna att göra det på egen hand. Ett rådande av bilar och hård kamp. Här har vi än en gång då starten med Nick Tandy. Kvickade vägen någon annan. Och det är Sean Edwards på utsidan som får faktiskt till ett riktigt bra spår. Det är lite efter det, men och sen är det en störning lite längre ner. Men ändå disciplinerat genom den här nålsögat. Ja, det var i alla fall lagen. Och nu är det kamp här om Sidler som är uppe på oss. Men det måste han backa av. Sidler är riktigt balansemang. Men de här chikanerna och att ta placeringar, det är ingenting man gör ostraffat. Norbert Sidler alltså var på väg att ta ledningen. Österrikare nu på andra plats. Frågan är om man backar av tillräckligt eller om man måste ge bort ytterligare placering. För nu kommer både Blekebålen och Edwards. Edwards på utsidan och är urfräckt där. Och Sidler faller ner till fjärde plats. Och var har vi Rast då? Jag tycker han är lite för defensiv här och är snart nere på den där åttonde platsen. Ja, vilken dramatik. Inte trodde vi att så många kunde hänga med. Jag Seifert är med med nummer 14 också. Och så balsar han med nummer 40. Och här har vi då hela gänget. Sebastian Blekemålen är den sista i det här gänget. Men det här var passeringen så dessa Sidler faller tillbaka från andra till fjärde plats. Och det är Blekemålen som gör jobbet nu åt Rast. För att Rast av någon anledning då vi att tänka lite för mycket på mästerskapet och förmår inte attackera framåt. Det är ju en mycket utsatt situation. Går han framåt är det stor risk att han klockar ihop på någon han ska köra om. Och kör han för defensivt gör det lätt att han blir påkörd eller omkörd. Och så kommer Blekemålen nu, försöker på utsidan i parabolikan. Och kan de lyckas med detta? Ja, Tandy driver ut här och ger inte Blekemålen någon chans. Men har han fått nog att kunna gå på attack in i första chikanen? Och håller en riktigt extremt innerspår här Tandy för att försöka försvara sin ledarposition. Och klarar väl av det. Ja, här kommer Blekemålen. Blekemålen på insidan, men det där får han ge tillbaks. Den passeringen gillar inte tävlingsledningen. Blekemålen lär få släppa tillbaks tändning. Det är han väl medveten om. Och då gäller det för honom att inte köra ner bara smitta förbi samtidigt. Det är helt övertygad om att han släpper förbi tändningar innan den andra chikanen. Gör han det? Det borde han göra. Ja, jag undrar om jag skulle våga ligga kvar där om det hette Blekemålen. Det är möjligt att han känner att han blir utträngd. Ja, det är hårfint. Men jag skulle nog ge tillbaka positionen ändå för säkerhets skull. Här har han en möjlighet till att släppa förbi Tandy och återställa ordningen. Blekemålen åker defensivt här och har ingen tanke på att släppa förbi Nick Tandy. Och Sean Edwards hänger på det bakom. De är ju landsmän, så jag har svårt att tro att Edwards, även om de kör för olika timmar, Tandy väldigt långt ut, skulle försöka. Ja, nu kommer det upp här. Incident involving car number 17. Det är alltså bil nummer 17 ledande Blekemålen. Då undersöker man det här redan. Och Edwards försöker att passera Tandy. Och så har vi det både Seifert och Norbert Sidler. De kör ju för Weltins MRS race i båda två. Och 9 varv kvar och riktigt spännande race. Får se vad Blekemålen gör. Jag gissar faktiskt att han kommer att få en direkt ro på grund av detta. Och då har René Rasts sparringpartner inte möjlighet att göra sitt jobb längre. Och är det en snurr?
Det ska ju snabbare med inom tävlingsledningen är att ta ett beslut. Huruvida Blekemålen ska förpassas till ett drive-thru. Kommer säkert att tycka att... ja då, visst blev det så. En drive-thru för bil nummer 17. Geroen Blekemålen, den regerande mästaren, kommer att falla bort ifrån alla resultatlistor och pissar de främre positionerna. Och René Rasts hjälp redan i det här loppet. Och så är det dessutom en varningsflagg för bil nummer 19. Det är Sean Edwards. Han får en något mildare bestraffning. Men det gäller också för honom att inte råka ut för det här igen. Då blir det en svart flagg och uteslutning från loppet. Nu har han tre varv på sig. Och så två till innan han behöver avkänna den. Frågan är om han kommer att ligga kvar eller ta bestraffning med en gång. Ja, det är det. Sammanstötningen då med Robert Lucas. Och här ligger det lite dyrbara karossdelar till en Porsche. Allt kostar pengar till de här bilarna. Och det ser ut som det ligger vatten. Det är säkert en vattenkylare som har spruckit. Och då är det en sorti för den som har haft den oturen. Och här har vi då varningsflagga för detta. Och där har vi vattnet. Inte lika hot som olja förstås, men tillräckligt besvärligt om man kommer i absolut max. Det har den här varningsflaggan. Mycket tändig mot Geroen Blekemål. Jag förmodar att tändig har uppmärksammat att Blekemålen ska räknas bort. Att han får en drive-thru. Han har fått det meddelandet. Men gör allt han kan. Jag börjar undra om inte det här snart börjar att likna en svart flagg om man håller på det här viset. Nu har man en drive-thru att vänta sig. Nu ska man inte ställa till det på det här viset för de andra. Det vet naturligtvis den erfarna Geroen Blekemål, men som gör allt för att hans team då ska vinna mästerskapet med föraren René Rast. Ja, det är långt ner i fälten. Kubashi som är alltså teamkamrat med Sean Edwards. Khaled Al-Kubashi från Abu Dhabi, Förenade Arabemiraten. Jag ska i chikanen en gång till och Blekemålen fortfarande är där och försvarar sig. Har väl ett varv till på sig och han kör faktiskt på honom lite grann på den där långa, snabba raksträckan. Och så in i parabolika ska man gå in nu. Blekemålen där och man tar ett varv till. Han ser ut att ta ett varv till. Ett varv till på sig enligt regelboken. Sen blir det en svart flagga. Och den svarta flaggan betyder uteslutning. Vi såg det senast med Rob Huff, BTCC på Orsersleve. När han stannade kvar ute på banan. Och så kommer Tandy här. Det bor ju ett elände och de kolliderar med varandra nu när Blekemålen ändå har en straff att avtjäna. Och här har vi Rast och han ligger rätt långt nere. Det verkar inte som Tandy känner till att Blekemålen har den där bestraffningen väntat. Då kommer han där på utsidan i kurva grande. Och det är bra om man kan hålla det. För då har han innerspår i den där andra chikanen. Men det ser ut som att Blekemålen kanske har en liten. Nej, det här ska han klara. Jajamän, Tandy tar det här. Och då ska vi se om Sean Edwards också kan ta sig förbi. Går upp här in i den första Lesmo-kurvan på insidan av Blekemålen. Och det ska väl kunna gå där. Mycket disciplinerande och fin körning. De åker jämsides med varandra och så in i andra Lesmon. Så är det dubbelt engelskt i denna tyska serie. Ja, vi har ursäkta att jag glömmer gänget där nere. Arvind och Huisman och Rosina. Men de får ursäkta för att det är upp i täten som det är riktigt spännande. Och precis som i GP3 så bjuds det på dramatik i överkant. Nej, inte i överkant, men ordentligt. Precis som vi vill ha det. Och det här varvet ska Blekemålen tar sin bestraffning, annars blir det uteslutning för honom. Var har vi nummer 16 då? Rast.